Idag så besöker jag en skyttebana där jag ska skjuta med den här lilla saken, vilket är en Saco Quad i kaliber 22. Och just det här med att skjuta 22-gevär är någonting jag inte gjort så där jättemycket, men som jag verkligen ser fram emot att göra. Så känns jäkligt bra, har riktigt trevligt sikte och stödbena också. Så det är verktyg som jag som pistolskytt sällan använder. Så det kommer bli intressant att se om jag kan träffa den här saken på 50 meters avstånd. Det råder delade meningar om den saken. Det kommer faktiskt bli jäkligt intressant, men jag ska nog inte ha den där på mig. Jag ska nog ha de här på mig. Så jag hoppas att jag hanterar den här rätt också, så att jag inte gör något fel och min värld här blir aningen irriterad. Det är också lite intressant att vänja sig vid att hantera ett kikarsikte. Det är ett bra kikarsikte har jag nog aldrig riktigt hanterat. Så. Och trycket är nästan omedelbart dessutom. Det är inte som på en pistol där du faktiskt trycker tillbaka, utan det känns verkligen som att den här är direkt. Det tar lite tid att vänja sig vid, men jag tycker ändå om det. Här är ett riktigt jäkla trevligt vapen. Och det är aningen rovgivande att sitta här och mata skott på 50 meters håll också. För en person som har en pistol vars 22 knappt klarar 5 meter så är det ju aningen trevligare med en gevär som inte tycker 50 är speciellt problematiskt överhuvudtaget. Jag tror vi har ett skott till i magasinet så. Sådär, och då var det tomt. Då ska vi inte bara skjuta från skjutbänk, utan vi kommer också pröva lite med liggande. Mest därför att jag vill pröva olika skjutställningar. Okej, skott kommer, liggandes 5 skott, 22. Det roliga med kikarsikte är ju att man också måste hitta målet innan man kan skjuta på det. Det är inte bara som en pistol, titta uppåt och få en omedelbar ögonblicksbild. Dessutom kräver eye reliefen på det här kikarsiktet att jag håller. Precis. Och så måste jag kompensera för att skjutställningen är lägre än med bordet också. Skjuta gevär är helt klart andra utmaningar än vad det är att skjuta pistol. Men man vänjer sig, framförallt med avståndet för eye reliefen också. Tomt för den här gången. Då prövar vi en annan skjutställning helt enkelt nästa gång. Så, då kör vi stående då. Och så får vi se om jag är lika träffsäker som jag var när jag sköt
liggandes och när jag sköt på bänk. Jag måste dock säga att skjuta på bänk var betydligt bekvämare än att skjuta liggandes. Så. Då prövar vi och ser. Ja, jag har i alla fall inte samma problem med eye reliefen stående skytte. Och säkert kommer någon säga att mina fötter står fel. Vet inte om den klickade eller om den bara inte hade matats in ordentligt. Någonting var det i alla fall. Så, det gick ju bättre. Vi prövar att stå som jag säger att folk ska stå i pistolskytte då. Det är inte lite samma sak, men... Så var det här med att hitta målet som sagt. Det är lätt att... Ah! Och så behöver man ibland bara titta upp och rakt fram för att se. Jag har prövat lite annorlunda grepp då. Då kör vi en serie stående till då. Se till att magasinet är korrekt. Mata fram. Och nu har vi dessutom lite mindre förstoring på geväret, så det här kommer bli lite mer intressant. Vi ska se till att inte chicken winga heller. Jag är säker på att jag chicken wingade mig genom hela förra serien. Vi skjuter som ni ser på 50 meter, vilket är en ny upplevelse för en pistolskytt som jag. Jag är också säker på att jag trycker av lite för tidigt, vilket gör att jag antagligen får skotten något högre än vad jag egentligen vill ha dem. Det är faktiskt lite förvånande hur bekväm den där repeterrörelsen blir, även för en person som knappt har skjutit gevär alls. Så, då har jag skjutit några serier med det här geväret och det var riktigt jäkla trevligt. Det var utmaningar som jag inte riktigt hade väntat mig som pistolskytt. Det var framförallt att jag behövde ha betydligt bättre koll på avståndet till siktet. Eftersom det här kikarsiktet var lite kinkigt med eye relief. Men när jag väl hade fått det som det borde vara. Så visade det sig vara mycket träffsäkert. Jag fick in en hel del träffar på den här tavlan. Och det är jag nöjd med. Jag är nöjd med både från bänk, både från liggande. Även fast liggande var jäkligt obekvämt om jag ska säga så. Och stående, vilket jag nog tack vare Airsoft var mest bekväm med. Så det här var en riktigt jäkla rolig upplevelse. Hoppas jag får göra om den.